så, gå in nu. En miljard spelar du inget favor. Hoppas att det blir en S helt enkelt. Välkommen, Nio! Varsågod! Tack! Och som du redan listat ut, ja, i Morpheus. Det är att träffa dig! Armen är min! Men snälla, slå ner dig! Eller jag menar, slå dig ner! Jag kan tyvärr inte berätta hemligheten för dig. Va? Men jag vill ju snälla... Men, kan du låta mig tala till punkt? Nej, snälla nej! Jag kan inte sådant! Jag klarar inte av hemligheter. Jag får ont i magen av dem. För sent! Men som tur är så har jag medicin åt dig. Sträck ut handen. Är inte det här medicin mot idiotik? Nej! Absolut inte! Här har du ett annat piller om du nu ska vara så krasen! Ha? Hur skönt kan du låsa? Botten upp! Mm-hmm.